Hej, jag heter Cecilia Wennersten och jag befinner mig här på Varbergs fästning. Det här är en plats som har varit både slott och fängelse. Men numera så är det ett väldigt populärt besöksmål och ett kulturhistoriskt museum. Och idag så är det även platsen för vår traditionella Lucia-morgon här i SVT. Och i år gästas vi bland annat av Oscar Sia. Fästningen bär på enormt mycket historia. Precis som vårt Lucia-firande gör. Enligt legenden så fängslades och torterades Lucia till döds. Och det är till minnet av hennes goda gärningar som vi firar den här dagen. Nu vet jag att Lucia är på väg in i rikssalen här bakom mig. Och jag ska passa på att gå in i värmen. Så välkomna till en historisk plats och Lucia-firande i Varberg. Vaknen och glädjens Lucia är här.
till höga nord om en flicka som trotsade mörkret och för ljuset och sanningen dog. Och än i våra dagar så lever legenden kvar. Den frusna människobarn. Lucia, Lucia, välkommen till oss nu. Du fyller våra sinnen med hoppets klara ljus. I Lucia, Lucia, välkommen till oss nu. Du fyller våra sinnen med hoppets klara ljus. I mitt vintermörkre står du så skimrande och grann. Lys oss med ditt ljus i en mörk och frusen tid. Lys oss med ditt ljus i en mörk och frusen tid. Och nu ska vi se vad sockerbagarna har för sig. Faller alla hejsan, låt oss lustiga vara. Tänk om du är vårens barn.
avfaller alla. Hejsan, låt oss lustiga vara. En gång jul om året bara. Sjung faller du, det ligga dullande. Slip on us. Sorry,
Sent i november och luften är klar. Bilarna glittrar av frost. Snön som beskyddande hand över allt. Men vem sveper täcket om oss? Husen är höga och världen vad värmer stjärnorna då? Men när någon där uppe ser ner på vår jord, syns våra ljus ändå. Jag säger välkommen här, bara kom som du är. Välkommen främling. Trollar oss, trollar, gör
små väntar på, klappar de ska få. Tomte far han visar snart han kommer. Varje dag i december, i december, när julen knackar på din dörr, en tradition man minns som barn från förr. Varje dag en december, i december, vi hugger gran och skurar barn, en doft av pepparkakor, glögg och tomteblås. Förtrollar oss, gör varje dag den ni sänder. Varje dag, varje dag, varje dag ni sänder. Varje dag i december. Nu sitter jag här på Fästningens café och här inne känner man riktigt historien som sitter i väggarna. Någonting som är väldigt speciellt med Lucia, det är ju lussekatten eller lussebullen. I folktro så sa man att den ljusa saffransgula färgen kunde hålla djävulen borta. Annars så var det så i förr i tiden att man på Lucia morgon hade en rejäl festmåltid. Och man åt både korv, skinka, öl och man drack till och med brännvin. Lussekatten brukar man ha som efterrätt. Och nu ska vi få höra en sång om både lussekatter och pepparkakor. Lussekatt och pepparkaka, låt er väl av detta smaka. Se Lucia bjuder. Glädje julen ut.
staffan på himmelen var. Har vi med oss julanatt i just den grunden en stjärna så klar. Vaka med oss för oss alla som staffan har hyrde sina hästar till vass. Thank you.
första natten. En nyfödd stjärna lyste klar. Den skulle visa vägen, och vi har följt den sedan dess i alla dagar. Den visade oss livet, långt större än vi sett förut. Och genom alla dagar så vill den leda oss i hamn till tidens slut. Yeah.
mörkret kommer oavsett om vi vill det eller inte. Men idag har åtminstone vi gjort vad vi har kunnat för att sprida ljus i mörkret. Jag vill tacka alla er som har varit med oss under den här stämningsfulla Lucia-morgonen. Jag vill tacka Oskar Sia, kören, alla barnen och musikerna för deras fantastiska insatser. Så från mig och alla andra här på Varbergs fästning vill vi önska er en riktigt fin Lucia-dag. Sul mare luccica la strada argento placida l'onda prospero il vento sul mare luccica la strada argento placida l'onda prospero sul